Örebro Hockey Play presenteras av Adolfsons kläder på Nasdagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Varmt välkomna till uh, detta fullmatade slutspelsmagasin uh, inför uh, morgondagens kvartsfinal mot uh, Timrå. Uh, Tobbe, hur är uh, slutspelskänslan så här dagen före dagen? Men dan för dagen, exakt så är ju känslan. Jag tycker att vi alla på kontoret, man är nere i laget, det känns verkligen som att det är dagen för julafton och vi har jobbat hårt i ett år för att komma hit. Och nu är vi här så att det känns väl helt fantastiskt. Du, du som har varit runt mycket på stan och tagit pulsen på lite folk, vad, vad är känslan? Hur är slutbestämningen i, i, i stan? Ja, nej men det Jag nu pratar jag med sådana som är hockeyintresserade kanske mest, men det är ju, det känns som att det är sjukt hett och att det verkligen kommer bli slutsålt och, och snacket är det är hockey som gäller, tycker jag. Lapp på luckan imorgon, första matchen. första fyra segrar gäller. Vad, vad är dina, dina förväntningar på, på morgondagen? Ja, eh, nu kanske inte jag är rätt person att prata sport sådär, men jag har sjukt höga förväntningar att det ska bli grym stämning i arenan. Slutsålt som du säger och nej, vi har laddat sjukt länge så det eh, ska bli kul. Men du, fullmatat program, vad, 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 ska vi, vad händer i det här programmet då? Ja, men vi kommer få lite, lite härliga röster från äh, Micke Johansson, VD. Äh, gästar, berätta vad, vad slutspelet betyder för, för Örebro Hockey del. Stefan Bengtzén kommer och, och, och prata lite, lite sport såklart. Äh, hur rekryteringen av Niklas Eriksson som ny sportchef har gått till. Sen gästas vi av Mattias Bromé och äh, Niklas Eriksson. Du, det är med all rätt att äh, man säger fullmatat, tycker jag. Mm. Men du, hur laddade du för Du är, Du är liksom ansvarig för press och kommunikation. Märker du att det liksom blir mer att göra på, på din tjänst? Där? Ja, men jag tycker det. Jag tycker det är stort intresse, det är bra drag i, i våra kanaler. Um, så att, nej, men det, det känns laddat och jäkligt kul att det, att det ska dra igång. Så, mm. vad säger du? Ska vi lyssna på vår första gäst? Vad han har att säga? Mm. Och Det är ju ingen mindre än vår VD och klubbchef Micke Johansson som vi ska ställa några bra frågor till tänker jag. Mm. Mm. Kommer här. Mm. Yes, nu står vi här i slutspelsmagasinet och ska prata lite slutspel. Eh, du är ju VD och klubbchef för Örebro Hockey. Eh, vad skulle du säga att ett slutspel betyder för Örebro Hockey, Tänker både sportsligt och i stort ekonomiskt? Så. Nej, men ett slutspel är ju det vi startar säsongen och givetvis så, så är målsättningen gått till slutspel. Femte året är på raken här och det är vi ju jättestolta för. Eh, men samtidigt så startar ju om på nytt nu. Det är ett vitt blad, nu är det slutspel, nu går vi för det här. Mm. Gött. Jag vet att du är ju, du har ju din tjänst här, men du är också du, du brinner ju för hockeyn. Vad är känslan att gå in för dig personligen i ett slutspel? Hur, hur mår man om man är Micke Johansson idag? Dagen före? Ja, men det är för, jag jag spelar själv för hundra år sedan, så, så går man in i en slutspelsbubbla och det gör vi även här på kontoret och jag också. Så man lever sig in i det här, man lever mellan matcherna, det är match varannan dag och så vidare. Det, det är ju en otroligt häftig känsla. Så det är verkligen en bubbla man går in i och det är bästa tiden på året. Är det. Mm. Nu vet jag av erfarenhet att ibland när jag pratar om så här sportsliga saker så brukar du säga att eh, ja, men det kanske är Bengt uppgift att prata om hur långt ska vi gå och sådär. Mm. Men eh, vad är din känsla när ni sitter och pratar med varandra? Vad, vad har du för hockey för målsättning med det här slutspelet? Men vi startar ju alltid slutspel med att vi vill vinna, så är det. Och den långsiktiga målsättningen har vi haft ett antal år, det är ju att givetvis få, få fira ett guld på Stortorget. Sen om det blir i år, eller om det blir nästa år, eller om tre år, det vet vi inte, men målsättningen är givetvis att hamna där. Sen ska vi vara odmjuka och säga att alla åtta lag som, som startar kvartsfinalerna har ju målsättningen att vinna guld. Mm. Vi ska börja med att hantera Timrå, men jag tycker absolut att vi har bra förutsättningar att kunna gå långt i det här slutspelet precis som vi har gjort tidigare. Men vi har inte nått ända fram och det är väl förhoppningen att vi gör i år. Mm. Men du, som en liten avslutning. Eh, vi har ju alla örebroare, mer eller mindre, som, kollar, som följer Örebro Hockeys Facebook. Mm. Om du har en uppmaning till dem, vad tycker du att de ska ta med sig och vad, vad, hur kan de hjälpa oss imorgon? Nej men det är, låt oss tillsammans hjälpa laget, för, för grabbarna känner av när det är tryck på läktaren. Alla vill hjälpa till, alla är delaktiga i när vi vinner. Och vi vinner och förlorar tillsammans, så låt oss vinna tillsammans. Låt oss hjälpa grabbarna här imorgon uh, och de matcherna framåt här. Så kanske vi tillsammans kan nå våran långsiktiga, stora målsättning, gå till Stortorget. Men det är långt kvar. Och låt oss ta första etappen genom matcherna mot Timrå. Ja Tobbe, härligt snack med, med Micke där. Men nu ska vi gå över lite mer på det, på det sportsliga och, mm. och prata lite mer konkret. och Du har ju faktiskt haft ett snack med Stefan Bengtzén också. Ja men exakt, och då blir det ju lite mer konkret. Vad är det som verkligen krävs för att, ja börja med att kicka ut Timrå till exempel. Mm. Stefan mm, kommer eh, här. Ja då står vi här med Stefan Bengtzen, General Manager i Örebro Hockey. Eh, det är kvartsfinal imorgon, vi ska möta Timrå. Eh, vad är dina känslor? Ah, sköna känslor. Eh, man har väntat nu sedan det blev klart. Jag tycker vi har haft eh, en bra vecka att förbereda oss på. Så, eh. ah, spänn förväntan, eh, bara kittlande och en massa, jag ser en massa positiva saker framför mig. Mm. Men du, jag tänker att vi ska prata mer och mycket mer om, om kvartsfinalen men innan det så var det klart i dagarna att Niklas Eriksson, vår nuvarande headcoach, kommer gå in och bli ja, din närmsta kollega som, mm. som sportchef. Eh, har det här, var det här någonting du kom på nyss att så här ska vi göra eller har det liksom funnits en tanke under en längre tid? Mm, ja, men det har funnits ett tag. Uh, den flög över mig här under under processtiden som har varit där, vi, där vi, vi hade ju en del namn uppe och vi träffade lite eventuella sportchefer och sådär och, och, Men ju längre arbetet gick och jag funderade och vände på en del stenar och framförallt på profilen Vem det här ska vara och hur människan ska vara så, så var det något som klackade i mig att, fasen Niklas, men han är ju tränare, man, ibland blir man sådär så att man varför ska man gå över ån efter vatten? Men, men det, det kan vara närmare än, än vad man tror ibland och, och på den vägen var det verkligen. Jag bara, jag bara fick en så sådär att, fasen, Niklas, mm. han är ju som klippt och skuren. Det finns ju så mycket i profilsökandet som vi gör som är Niklas Eriksson. Mm. Så varför inte han? Och, och på den vägen var det, där satte det fart. Mm. Ja. Och det har ju mottagits bra både här uppe på kontoret, i staden av alla hockeyintresserade. Och sådär. Vad tänker du att Niklas Eriksson kommer att utveckla i tjänsten som sportchef i Örebro Hockey, om man ska konkret? Ja men framförallt så, så fördelen med Niklas inträde i, i på sportchefsrollen är att han kan ju klubben utan och innan. Han har ju varit med och bidragit eh, i sju av de sista tio åren till, till vart klubben är. Mm. Sen blir ju sportchefsjobbet ett annorlunda jobb, det, det ska man ha klart för sig, så det är lite nya utmaningar för honom. Men han kommer att, att bidra med såklart med erfarenheten som han har och kunskapen. Vi får, vi får fortfarande ha Niklas kvar och, och ta del av hans, hans kunskap och hans, hans glöd för Örebro hockey. Det tycker jag är det primära på något vis. Och att det är som jag alltid har sagt, Niklas är ju en en otroligt fin och bra människa. Mm. Och, och Människan Niklas Eriksson kommer att bli styrka för Örebro mm. Härligt. Mm. Då släpper vi den biten och mm. går tillbaka till kvartsfinal. Eh, slutspel, det är, man jobbar ju en hel säsong för att få en bra position in i slutspelet. Mm. Nu slutade vi fyra, bäst i klubbens historia. Eh, hur pratar ni om att ta Örebro genom det här slutspelet? Va, vad är det primära målet, säger du? Ja men det primära målet, det är det... Om jag säger vi, men laget jobbar ju med, med en målsättning, den vill inte jag gå in på utan den ska, den ska nå, tränarna få svara för, vad laget står. Men jag menar klubben, vi har satt det här som ett mål. Nu har vi nått ett delmål, mm. vi har nått kvartsfinalen och, och det är bra gjort. Men vi är ju långt ifrån nöjda med det. Mm. Jag menar, vi, vi, det här är en process som har skett över ett antal år. Och, och en del tycker att vi snackar mycket men det, det är faktiskt så här, vi har förflyttat fram positionerna i klubben. Och vi är många som bidrar till det och gör det bra. Och, och nu ska vi ta ett steg till. Nu ska vi göra en bra kvartsfinal och såklart så ser jag framför mig att vi kan ta oss till en semifinal. Och, och vart det kan bära sen, ja det vet vi inte men allt är möjligt och den här säsongen specifikt tycker jag. Men som jämnliga liga som det har varit. Mm. Jag pratade lite med Filip Holm förra veckan. Eh, han tycker att Örebro Hockey är bra på att göra de tråkiga grejerna, täcka skott, ligga rätt i banan. Var lite grisiga sådär. Tycker du att det talar för eh, saker som är bra att ha i slutspel? Absolut, det är det det kommer att handla om. Mm. Det, det Finliret på något vis, det, det är alltid trevligt att se på men, men de som orkar stå upp för, för, för det här, kallar det för tråkiga spelet, men liksom att spela för varandra. Det, det är liksom ändå det som blir avgörande. Det vet vi historiskt sett, det är de lagarna som klarar sig längst. Mm. Och Det, det bådar gott för oss. Mm. Härligt. Vad, vilka spelare tänker du är typiska slutspelslirare? Vilka har du höga förväntningar på att man tar ett steg till sådär? Jag, jag, får, jätte, jag får jättesvårt att, att nämna några för jag tycker att vi har en gruppering av spelare som är en mix där många har gjort det och förflyttat fram sina positioner under säsongen och gjort det bra. Mm. Så, så vi kommer att behöva alla. Det mm. låter lite klyschigt men, men eh, över tid så behöver alla vara med och köpa in på vårat system. Och det tycker jag vi har gjort, jag har pratat om det tidigare, sen efter jul någonstans där har vi köpt in i våra roller på, på ett starkare sätt och det är det som har gjort att vi, vi är där vi är. Fortsätta på det här viset så, så kan vi gå precis hur långt som helst. Mm. Vad är din roll i ett slutspel? Är du liksom aktiv nere i, i, i laget eller låter du dem leva sitt eget liv eller hur, hur funkar en general managers roll i ett slutspel? Nej, jag, jag ska vara som jag brukar vara. Jag är ganska jag är inte aktiv mot laget så utan det, det, Jag har ju varit Delvis lite närmare nu bara för att För att vi sportchefen klev av så att säga men men det har jag haft hjälp av, av Av lövet lite grann men men jag kommer nog vara som jag har varit. Jag kommer inte bli aktivare mot laget. Det, det, det sköter tränarna om på ett bra sätt och jag tänker inte lägga mig i laguttagningar och sådär utan Men såklart är jag i högsta grad med och är intresserad sådär men, men i detaljer och så. Nej det sköter de om på ett bra sätt. Jag ska vara med och supporta ledarna däremot och, och spelarna och alla runt dagen så att vi ska må bra och ha bra förutsättningar för att ta det här så långt det går. Mm. Men på tal om att må bra, jag vet att spelarna mår bra när det är en eh, härlig stämning i Bern Arena. Eh, skulle du kunna förtydliga lite vad det betyder att vara spelare och kliva in i ett fullsatt Bern Arena för spelarna som är högljutt dessutom? Ja men det är nästan svårt att förklara för att det blir ju som en, man, det är klyschigt, men den där extra utespelaren, den extra Så är det verkligen mm. och, och här, här ute i Bern så är det ju Otroligt, det går ju att ta på stämningen när, när eh, publiken är med som de brukar vara Och, och det, det kommer att krävas också, mm. så den, det, det stödet vill jag se och lite till. Mm. För Då ska vi som sagt kunna ta det här tillsammans, för vi gör det tillsammans. Exakt till eh, oanade höjder. Så att, eh, vi kan kräva lite extra av spelarna, men vi kräver också lite extra av publiken. Är det, är det så vi ska sammanfatta och runda av det här tycker du? Ja absolut, att alla är med och bidrar ända in i kaklet mm. för framgång. Mm. Härligt. Yes säger vi så. Ja kör vi. Tack. Ja, <laughs> ja men då har vi träffat eh, både Micke Johansson och Stefan Bengtzén. Båda känns taggade, eller hur Ludde? Mycket. Ja. Men du har ju träffat Niklas Eriksson som är headcoach och eh, jag tänker att det ska bli sjukt spännande att höra hur han lägger upp taktiken. Mm. Nu kanske inte han kan avslöja allt så att vi lägger ut det, men eh, ja, vi, vi får lyssna lite vad han har sagt, tänker jag. Kommer här. Ja, Niklas, eh, dagen före dagen, eh, klassisk fråga. Hur är, hur är förväntningarna inför morgondagen? Förväntningarna är ju stora, men också liksom ödmjuka och förväntansfulla. På något sätt ska hitta en bra väg in i den här serien. Eh, tror det är viktigt att man inte går för en homerun direkt, utan mer tar det steg för steg, byte för byte och sen jobbar sig in i serien. Mm. Jag tänker vi ska prata lite grundserie också efter 52 omgångar. Vi tar fjärdeplatsen, klubbens bästa placering i SHL. Vad är det som vi, det som vi har gjort så, så bra i, i grundserien tycker du? Jag tycker på något sätt att vi har haft ett tydligt grundspel som vi har fortsatt att bygga på år från år, och det är ju en framgångsfaktor. Kontinuitet i verksamheten och vi har haft ett team runt laget som har sett ungefär likadant ut nu i flera år. Jag tycker vi har varit bra fysiskt förberedda. Vi har haft en bra balans i träningen. Det är så här grundfundament som jag tycker är viktiga. Sen i spelet så tycker jag ändå på något sätt att vi har, vi har varit ganska bra offensivt. Vi har gjort ganska mycket mål i serien och spritt på många spelare. Det tycker jag var en styrka. Det är inte så att det är några spelare som ska göra det, utan det är många som har varit med och bidragit i offensiven. Defensiven har ju vi byggt under många års tid, den har varit stabil. Eh, där tror jag det finns ett steg till att plocka i ett slutspel, att vi kan bli ännu bättre defensivt. Nu samlades vi i, i måndag och började ladda upp inför kvartsfinalen mot Timrå. Hur, hur har veckan sett ut? Eh, vi har haft eh, två träningar, normala träningar, liksom 50 minuter ungefär. Eh, måndag, tisdag, lite lättare dag idag med lite individuellt eh, fokus där man väljer om man vill fysa eller om man vill gå på is. Eh, och eh, imorgon en kortare, rappare träning där vi eh, försöker liksom bygga energi, slipa på no några små saker i spelet, men framför allt handlar det om att hitta en bra känsla inför fredagen. Jag vet att ni har haft ett, ett scoutingmöte inför Timrå som, som motståndare. Vad har ni pinpointat till, till laget när ni har tittat på Timrå? Ja, men det är väl några detaljer i spelet som sticker ut för dem, eh, där de har sina styrkor och svagheter. Och, eh, det är väl lite så jag vill ha upp mötet, titta på de delarna. Eh, jag kommer inte gå in på någonting här vad vi har tittat på, men vi har mött dem fyra gånger och en ganska tydlig bild om vad vi behöver göra mot dem. Många pratar om ett slutspel, att special teams, numerärt överläge, numerärt underläge blir väldigt avgörande. Hur, hur ser du på, på de momenten, Niklas? Nej, men det tror jag att det blir avgörande. Det som, om man tittar på Timrås styrkor då, så har ju deras powerplay, det jag tror de är tvåa i serien, eh, statistiskt sett. Många skickliga, individuellt skickliga spelare. Eh, det är klart att vår disciplin ju blir jätteviktig. De två sista matcherna i serien tror jag vi dragit på oss fem eller sex två minuter, och det håller jag absolut inte, utan vi brukar prata om tre eller färre, det kan vi leva med, och det kan vi klara av. Men jag tror den delen blir jätteviktig, att vi har en disciplin och att vi i en sån här lite längre serie som det kommer att bli mot och att man verkligen orkar mentalt att ta smällarna för laget och inte hålla på med några individuella vendettor. Sen tycker jag, om jag tittar på special, fortsätter bygga på Special Teams där som du frågar om, så är det ju lite att vi har ändå haft ett väldigt bra PK hela säsongen. Vi är topp i ligan, tror vi, ja, bland, bland topplagen i alla fall. Men jag tycker också att våra powerplay har varit bra. Sammanlagt powerplay pk så är vi fyra i ligan, vilket är bland det bättre vi har haft under de senaste åren. Så att eh, fortsätta eh, bygga på de här delarna. PK, där är vi trygga och bra. Jag tycker powerplay har varit lite upp och ner, men när vi är eh, fokuserade, vi eh, liksom är, har ett attackpsyke, som vi pratar om mycket på powerplay, då tycker jag vi är bra där också. och Det gäller att ha det från start, tycker jag, så att man bygger ett bra självförtroende i powerplay. Många pratar ju om spelare som tar kliv när det, när det blir slutspel vilka i vårt lag ser du kan ta det här klivet när, när vi nu kliver in i en kvartsfinal? Jag tror det är många spelare som kan ta, ta klivet, men det man har sett tidigare i år då. Vi har ju ändå fått lite erfarenhet de senaste tre åren och, och spelat i, i, i slutspel, vilket är tror jag jätte, jätteviktigt för gruppen att känna att det inte är liksom första gången vi kliver in i slutspel, utan vi har varit med lite nu och, jag tycker spelare som, som brukar höja sig i ett slutspel, det är ju en sån som Emil Larsson, jag tycker Linus Öberg alltid brukar vara bra i slutspel, liksom passar den typen av spelare. Sen tror jag att alla har en känsla av att, ja men jag ska kliva fram, och det jag hoppas verkligen att det är så, för vi, vi ska liksom inte fega oss igenom ett slutspel, utan vi ska gasa från start och verkligen gå för det. Mm. Nu kliver vi in i, i en härlig slutspelsbubbla, match varannan dag. För egen del, Niklas, hur ska det bli att kliva in i den här bubblan? Ja, men det blir jättehärligt tycker jag, och det har ju liksom varit, inte en slutspelsbubbla, men lite av en bubbla innan vi fick det här lilla breaket. Då. Vi spelade match varannan dag de sista tre veckorna och det blev lite som att känna på ett slutspel. Det var ju mycket som stod på spel då också. Nu blir det så igen och vi har fått den här andhämtningen som jag tror är viktig och nu är det inne i kaklet som gäller och sen om hur länge det blir. Det är ju upp till oss. Liksom, gör vi bra saker så kan vi mycket väl hålla på i en och en halv månad till, vilket skulle betyda att vi är i finalspel. Och det är ju ändå liksom ett slutmål, att vi ska gå så långt vi kan. Mm. Till alla örebroare som tittar på det här, Niklas, är det något, något speciellt du vill hälsa inför morgondagen? På något sätt så har ju vi haft ett bra stöd hela säsongen, men jag tror det är precis som med, med vårat lag, att det gäller liksom att eh, publiken också toppar formen och verkligen ställer upp mangrant och är redo att stötta gänget till 100%. procent. Jag tror det kan vara en av faktorerna som gör att vi går vidare om vi har det här trycket hela tiden. Att, som vi brukar prata om att ha en hög lägstanivå, det ska publiken ha också. Bra avslutningsord. Stort lycka till med start i morgon Niklas. Mm, tack så mycket. Ja, då har vi hört lite grann från Niklas Eriksson som kanske inte kan berätta allt om taktiken, men ändå lite grann. Mm. Eh, nu har du träffat eh, våran stjärnspelare och en god vän till dig, Mattias Bromé, som eh, ja, han ska utföra lite av det här. Mm. Eh, vad tror du att han kommer berätta? Det vet man ja. aldrig med, med honom, men eh, ja, han, han brukar ha lätt till, till tal, så Lite snack med nummer 86 kommer här. Ja Mattias, eh, varmt välkommen hit. Eh, imorgon är det äntligen dags. Eh, hur är känslan? Ja, men jättebra, vi är laddade och vi ser väldigt mycket fram emot det här. Några dagar ledigt nu, haft fokus på att träna och kunna återhämta er. Vad, vad har ni pratat om de här dagarna? Nej, men först och främst var det återhämtning. Vi fick några dagar ledigt och sen har vi tränat på och så har vi haft lite möten om Timrå och ser hur de har spelat på senaste tiden. Så vi är väl förberedda inför uppgiften som kommer. Uppgiften som kommer, Timrå, först fyra segrar förväntningar och, och vad är våra nycklar när vi ställs mot uh, Timrå? Ja, att fortsätta med det vi har gjort innan, eh, det som har gjort oss framgångsrika hela säsongen. Eh, inte ändra på någonting av det. Så, håller vi oss till det vi har gjort innan och det vi har sagt så är det första fyra och ja, det ska bli jävligt roligt. Vi har pratat mycket om det tidigare, vikten av att få den där så viktiga hemmaplansfördelen. Eh, utveckla den, eh, den biten och dina tankar kring det. Mattias. Nej men det är såklart jättestort eh, att få en extra hemmamatch, eh, börja hemma också. Eh, så vi vet eh, vilket tryck var hemma på Bern arena. Så vi, eh, vi ser väldigt mycket fram emot det eh, och ett fullsatt Bern på fredag, det, det blir fantastiskt. För egen del, har du haft en stark avslutning på, på grundserien. Eh, hur, hur är den egna formen? Nej, men bra tycker jag. Jag eh, tycker att jag har steppat upp eh, från de första tio matcherna, så har upp tycker jag och spelat bra. Eh, och bidragit framåt och gjort det man ska göra, så jag är väl förberedd inför det som kommer nu. Jag var nere när ni hade lite, lite möte häromdagen, jag vet att ni har pratat mycket powerplay under veckan, där du har en stor roll. Berätta hur viktigt powerplay kommer att bli när, när ni kliver in i slutspel. Det är ju någonting som kan avgöra matcher. Det, det kan vara jämnt och då kan man få ett PP i slutet och då behöver vi avgöra liksom. Och, men vi, vi har tränat på det och vi vet vad vi ska göra och då handlar det också om bara om att ta det till och göra det där. Så vi är förberedda. Någonting som du vill eh, hälsa till alla örebroare som, som tittar på det här inför morgondagen? Nej men eh, kom hit och klä upp er i rött och, och njuta av tiden som vi har här nu. Det, det är få för att få spela slutspel och vi, vi ska göra det bästa av situationen och vi ser väldigt mycket fram emot det också så vi ses i Bern Arena imorgon. Mm. Ni har släppt 19 19.00. Eh, hur kommer du ladda upp inför, inför morgondagen? Oj. Men det blir bara gamla vanliga. Det, det man gjort hela tiden under säsongen, det, jag försöker inte ändra på någonting och sånt. Så, uh, jag gör mina tråkiga vanliga grejer sen så är jag redo när matchen, släpp, när pucken släpps. Hur mycket rutiner har du? Uh, men har väl några rutiner. man uh, brukar gå upp i gymmet i, istället för att gå på isen på morgonvärmningen och, och köra mina grejer där uppe. Uh, sen så är det bara att äta lunch och hem och lägga sig på soffan en stund. Uh, så mycket mer så har jag inte. Härligt Mattias Imorgon uh, kör vi. Stort lycka till! Tack Ludde. Ja Tobbe, det här var allt vi hade bjudat på för det här avsnittet. Men vi har ju en fullspäckad fredag framför oss verkligen. Hur, hur, hur ser den ut? Ja, men vi börjar ju redan på morgonen där på Scandic med, ja det är väl ett 150-tal partners som ska komma dit och lyssna lite på uppsnack inför matchen. Sen öppnar ju Players Lounge klockan 15.00. Vi vill ha folk hit hela dagen. Det ska vara fest liksom och så. Så att, Players Lounge 15.00. Lite uppsnack med Tobbe Termell. God mat, god dryck. Ja, lite förfest helt enkelt. Det blir en härlig fredag med andra ord och vi får väl passa på att säga stort tack till dig som har tittat och varmt välkomna till Bern Arena och en härlig slutspelsfest på, på fredag.